Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try. God morgon och välkommen tillbaka till en ny vlogg. En ny video här på kanalen. Idag tänkte jag dels visa en dag med viktväktarna. Och dels prata lite om viktnedgång, hälsosatsning, viktväktarna och ja, men, allt det här. Liksom, mat, kost, hälsa. Vad som är bra hälsa, vad som är dålig hälsa, vad som är bra att äta, dålig äta. Allt sånt där. Som jag, alltså hur jag hanterar med barnen. För jag fick en fråga. Det var liksom, tyvärr så hamnade jag lite sent till Q&A. Som jag hade, om du inte sett Q&A så länkar jag den här uppe. Men den, så jag svarade direkt i kommentarerna för den. Men jag tyckte att den var väldigt relevant och viktig att ta upp. Det är lätt att man liksom hastar iväg. Och så att jag kommer prata ganska mycket om det idag. Gud vad jag... Alltså jag har precis skrivit upp på sängen. Sorry att jag ser lite rupsig ut. Men i alla fall. Så jag tänkte, det gör jag, kommer jag göra i slutet av videon. Eller typ jag. Eller efter typ att jag bara, för jag jobbar. Sen slutet av jobb. Eller efter jobbdagen. Typ, eller något. Ja, det kommer i videon. För jag tycker att det är ett jätteviktigt ämne. Och tycker det var en väldigt relevant fråga. Men med det sagt, nu ska vi gå frukosten. Åh nej, jag glömde min sked. Här är då min frukosttallrik. Det här är då den uppdaterade versionen av... Nu har jag sett den här, en sån här video av mig förut. Jag har gjort några stycken typ. En eller två stycken sådana här. Borta dit, inne dit typ. Med viktvikterna. Så brukade jag ju ha för tomat, kalkon och ägg. Nu har jag adderat den där knäckebrödmackan för jag tycker att det är väldigt gott. Så på den här tallriken då så är det ju det där knäckebrödet. Det är... Gud, nu ska jag kolla. Jag får om att det är en poäng. Ett sånt halvt sånt. Gud, inte så mycket. Jag ska nog ställa ner det någonstans. Ska se. Så kanske det blir bättre så att jag kan prata utan att det bara viftar runt. Knäckebrödet är ett poäng har jag för mig. Precis, en halv skiva är ett poäng. Vilket ju är jättetrevligt. Och sen så har jag ju då på mackan som du såg så har jag Hellmans lätt majonnäs. Och då är det ju egentligen så att två teskedar ger ett poäng. Och sen har jag också lätt kaviar till mina ägg. Och där ger... en matsked ett poäng. Och eftersom jag inte har varken en matsked eller två teskedar så tänker jag att det är ett poäng tillsammans. Lite förlurig ser du. Jag tänkte till. Kalkonen är ju noll för mig. Äggen är noll. Och gurkan är förstås noll. Senapen är också noll. Så att två poängs frukosttallrik. Sen har jag ju vattenmelon. Jag har alltid någon frukt eller bär. Det är också noll för mig. Och sen så det som också kostar det är en poäng för min havremjölk i min cappuccino. Som jag inte kan vara utan. Särskilt inte på morgonen. Så det. Nu ska jag äta den här härliga frukosten. Så syns vi om en liten stund. Jag kan säga också att jag är lite peppad idag. För att idag är det onsdag. Vilket betyder vägdag. Jag har vägdag på onsdagar. Och från midsommar och framåt. Så gick jag typ upp lite så här. Jag tror jag gick upp 0,9 kilo. Så det var inte mycket. Men det var ändå uppåt. Och idag så hade de plötsligt till försvunnit. Så att nu kliver jag in i, alltså det här är ju sista arbetsveckan. Så nästa vägning är ju på semestern. Men jag har 0,4 kilo kvar till min målvikt. Så att jag är verkligen snart i mål. Och mitt största varför var ju, alltså jag tänker så här, siffror kanske är en sak. Det är liksom inte det som kanske är relevant. Det största målet var ju att komma i alla mina kläder. Och officiellt så har jag provat igenom hela min garderob. Inklusive de allra här, de som var allra minst. Och de passar nu. Så att nu passar hela garderoben. Vilket är jättekul. För nu har jag hur mycket kläder som helst varje dag. Jag kan inte köpa någonting nytt. Så härligt. Men nu frukost. För nu är jag jättehungrig.
Lunch är dags. Och jag är inte, alltså jag åt frukost lite sent idag, så att jag är inte superhungrig. Så det blev en tonfisksallad. Det ska vi säga när en bild sen. Jag tror, jag har inte ens räknat upp poängen. Dumt, borde jag gjort innan. Så jag återkommer med poängen lite senare. Eller skriver det nere på skärmen. Eller ja. Men det ska bli i alla fall lite gott. Även om jag kanske är halvhungrig idag. Och så ska jag också dricka ett glas Fun Light Mojito. Nu har jag räknat ut. Det här är alltså 4 poäng sallad. Så att fetaosten som är typ ungefär 20 gram. Det blir 2 på smart points. Och sen har jag lite olivolja på. Alltså en tasked. Det är 1 smart point. Och sen så är det oliver i. Och de är 1 smart point. Så 4. Och den här är, resten är ju 0. Grönsakerna är 0. Och tonfisken är 0. Och sen har jag ett glas Fun Light. Så det här är min lunch idag. Because you won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's given me. Så jag har slut på mina kakor. Du vet de där som jag gillar att äta när jag jobbar hemma. Men en kaffe efter maten fick jag i alla fall bli. För 1 poäng. Billigt bra. Nej, nu ska jag jobba vidare. Och sen så har jag lite spontant bokat in mig på ett yogapass i eftermiddag. Det ska bli riktigt kul. För längden. Men nu är det lite jobb. These feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know. Like she stole my heart. Tillbaka efter yogan. Alltså, jag har ju glömt bort hur mycket jag tycker om yoga. Men idag kommer jag på igen. Så nu har jag bara bokat in ett pass på söndag också. Och jag var faktiskt jäkligt imponerad. Och man får inte svara på YouTube. Men jag var väldigt imponerad över mig själv. För att jag orkade mycket mer än vad jag trodde. Det kan ju vara så att de var promenaderna. Och att det är typ mindre vikt att vi håller på och fiffla runt med. Och typ lite... Pilates i vår har gett susen. Men armarna, benen är mycket, mycket starkare än armarna. Men det kan man ju jobba upp. Nu klär jag mig. Det är så varmt. Det är så himla kvart. Jag tror att det ska börja regna. Och jag blev ensam vid middagen idag. Det är ju bara jag och Maja hemma. Och nu är Maja tydligen hemma hos en kompis och äter. Så att it's me, myself and I. Men det har jag faktiskt inte så himla mycket emot. Det kan vara ganska kvart. Och jag har tagit fram lax. Som jag ska laga i airfryern. Och så ska jag koka potatis. Och så ska jag göra en kallsås. Så att ni syns när jag har tagit klart den. Without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one. Who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close. But I have to try. Try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know. Så där, middag för en. Och det enda som är poäng är såsen. Det är en poäng. Så att, idag har det varit snålt på utviklade poängbudgeten. Men jag såg ut att äta imorgon bitti. Eller ett morgon bitti. Jag såg ut att äta imorgon. Så att, jag tänker att jag sparar liksom, så mycket jag kan tills dess. Så då kan jag dricka typ en drink eller ett glas vin eller något sånt där. Men nu ska jag käka lite middag. Och sen så tänkte jag att du och jag ska prata om det där med barn och viktnedgång. Och viktväktaren och sånt. Men först käka middag. Så syns vi om en liten stund. Middagen avklarad och det här är nog faktiskt, kanske, alltså jag tror att jag inte kommer äta mer. Klockan är 7:30 så jag tror inte det. Men kanske om jag blir lite så småsugen så kanske jag tar typ
te och någon chokladbit eller någonting. Så idag är det bara 15 poäng. Men det här är ju en låg dag. Men det är liksom också sommar. Jag vet inte, jag är inte så... Jag märkte liksom att jag typ trivs ganska bra med så här lätt mat. Men det var inte det jag skulle prata om nu. Jag tänkte att jag skulle avsluta den här videon med att prata lite om den här frågan som jag fick. Vänta, ska vi ta fram den? Det kommer... Åsa ställde en fråga som var... Hur pratar du om vikt, viktnedgång med dina barn? Jag antar att de är medvetna om att du kör viktväktarna för viktnedgång. Hur skulle du ställa dig till om de började prata illa om sina kroppar eller vill gå ner i vikt? Jag menade inte att du skulle prata illa om din egen kropp på något vis. Men tänker att det kanske sänder ut signaler om för att den aktivt jobbar för att gå ner i vikt. Hur tänker du då? Det är faktiskt jag tycker att det är en otroligt relevant och viktig fråga. Och det enkla svaret är att jag pratar inte om viktväktarna med dem. Men de kollar ju på min kanal, så att jag antar att, jag vet, de har inte sagt någonting, men jag tror säkert att de kollar på någon av de här videorna. De har inte frågat vad viktväktarna är för någonting. De har inte kommenterat att jag har gått ner i vikt. Eller att jag gick upp i vikt. Alltså de har aldrig kommenterat hur jag ser ut på det sättet. Överhuvudtaget. Typ bara. Jag vill prata ofta så här. Att han tycker jag luktar så gott. Det luktar så gott på mig. Men inte liksom. Inte alls. Maja typ. Häromdagen. För då provade jag ett par så här gamla byxor. Som liksom jag inte har kunnat ha på ett tag. Hon bara, är de nya? Jag bara, nej, de är jättegamla. Hon bara, jag har aldrig sett dem. Jag bara, nej, men de har varit så små. Det var typ det. Alltså det var så här. Vi har verkligen aldrig pratat om det. Och jag trodde att de har märkt så mycket heller. För att jag äter ju nästan aldrig likadant som de gör. Så det har ju liksom inte varit någon större skillnad. Det är bara så här. Att jag tänker inte. De har nog inte reflekterat över att jag typ helt plötsligt har börjat äta. Mer grönsaker, eller helt plötsligt, men att jag börjar äta mer grönsaker, alltså kyckling, lax, liksom mycket ägg. För det var delvis min kost innan. Mitt problem tror jag var så här, ett, att jag var väldigt inaktiv. Två, att jag åt alldeles för mycket choklad på kvällarna när de inte såg. Och drack, eller tjej, jag dricker ju också vin nu. Men jag kanske drack ännu mer vin då, jag vet inte. Men det var liksom, och att jag kanske typ så här. Åt lite för mycket godis på helgerna. Alltså du vet, jag unnade mig lite för mycket. Men från ett barns perspektiv, i alla fall från mina barns perspektiv, så tror inte jag liksom att de har märkt så stor skillnad på det. Och så jag har helt enkelt inte pratat om det. De har inte frågat. Hade de frågat, då hade jag förklarat så här att jag har massa kläder som jag inte passar. Och när man är vuxen så är det vixen. Man ska inte vixa längre. Och så, typ göra en sån grej liksom, att förklara så här. Men och då vill jag gärna att jag kan använda de där kläderna. Och så tänkte jag på att jag ville bli piggare. För det är ju det som är så här, även om mitt typ så här ytliga varför var att komma i hela min garderob, så är ju mitt liksom psykologiska varför att må bättre. Och det gör jag ju verkligen nu. Och man, alltså det är så himla stor skillnad. Alltså jag är typ, alltså i morse klockade jag in ju på över 11 kilo, minus 11 kilo, så det är januari. Om man tänker så här, en 10 kilos kettlebell på gymmet är ju sjukt tung. Och det är ganska liksom, det är lite mindblowing att bara gå och tänka på att man så gick omkring med den vikten innan. Och det är klart att kroppen blev tröttare och att jag var ju då lite mer nedstämd och mer inaktiv och sådär. Så att jag tror, ja, men den enkla frågan är, svaret är att jag inte pratar med barnen om det för att de frågar inte. Och då finns det ingen anledning att dra upp det. Men vi pratar ibland om så här, vad som är nyttigt och vad som inte är nyttigt. Ebbot är lite så här nyfiken. Och då förklarar jag gärna och säger så här. Men allting går ju att äta. Men man ska inte äta allting hela tiden. Alltså det är så här, det spelar ingen roll. Du kan ju inte äta bara gurka. Alltså även om gurka i sig är nyttigt. Du kan inte bara äta hamburgare. Du kan inte bara äta pommes frites. Utan man ska variera sig. Man ska försöka äta mycket grönsaker och frukt. För det är liksom bra med vitaminer. Men det är viktigt att äta liksom. Det finns tre olika. Vi har pratat om att det finns kolhydrater, det finns protein och det finns fett. Det är väldigt viktigt att man liksom får i sig allt det där på en dag. Man inte bara kan äta knäckebröd eller bara kan äta korv eller vad det nu kan vara för någonting. Och sen pratar vi en del om så här, men alltså vi har liksom verkligen så här fredagsmys och lördagsgodis. Det är liksom de två grejerna. Sen i veckorna är det liksom ingenting. Eller nu på sommaren, men i vanliga fall, alltså bortsett från det här otroligt lata sommarlovet som mina barn har för sig, som jag bara låter dem ha, så att annars är det liksom väldigt så här, ja men vanlig mat i veckorna, och sen så får de sitt fredagsmys och de får sin, och då får de alltid välja själva, och liksom de får välja godis och sådär, så att jag är inte liksom restriktiv när det kommer till det är bara att jag inte tycker att de, alltså det finns, vi köper inte hem i veckorna helt enkelt.
Och sen så ibland så Ebbot så här, han tränar ju väldigt mycket. Och nu har han fått för sig att han ska göra massa sit-ups. Eller massa, inte så här, massa armhävningar. Så att han går alltid och frågar sig, mamma kolla på min muskel, du vet, utan är så här lite. Så det är enda kroppsliga jag pratar. Men jag tänker att, jag tror att du som frågade tänkte också kanske lite mer på Maja som faktiskt i tonåren. Och när jag var tonåring, det var ju då man började så här prata. Alltså bara, ja, men det var då man började jämföra sig så mycket med sina kompisar. Och så här, ja, men vem var tjockare, vem var tjockare. Alltså jag kommer ihåg att jag gick typ och höll in magen i flera år. Så man skulle vara så smal som möjligt typ. Jag hade också klasskompisar som blev sjuka. Och liksom fick anorexia. Och så, och det var också liksom hysch-pysch, och det var inte alls alltså det var inte normaliserat, kanske är fel ord, men det var ju liksom inte psykisk ohälsa typ, vad pratade man inte om när jag var i tonåren. Men jag måste säga att på min egen dotter och vad jag kan snappa upp från hennes umgänge, så är de inte kroppsfixerade överhuvudtaget, utan jag upplever att Maja använder sin kropp till liksom, alltså hon ser sin kropp som liksom ett verktyg att typ spela mycket handboll, gör hon ju, hon cyklar ju, hon går ju till skolan, hon äter liksom väldigt mycket, alltså hon, jag tycker inte att hon pratar aldrig om så här, är det här nyttigt, det här är inte nyttigt, ingenting sånt. Och skulle de göra det, då skulle jag nog sätta mig ner verkligen och så här förklara att liksom det är superviktigt att bara kroppen får det den behöver. Och det är superviktigt att man tänker brett. Och att man tänker att man ska få, att det inte finns några förbud, men att man ska vara lite smart, att det finns vissa grejer typ liksom kostar mer än andra. Så köper man, äter man en hamburgare på en fritt en dag, då kanske man vill äta lite mer så här, ja, men kyckling och grönsaker och potatis och någon god sås nästa dag, så att man får liksom en balans i livet. Men och då skulle jag försöka vara, skulle hon liksom börja typ prata illa om sig själv, eller typ börja så här, märka att hon börjar så här, fiffla med maten eller någonting så här, eller typ låtsas som att jag har redan ätit eller så, du vet, om jag märker, för att hon äter ju, hon är som jag, vi måste äta liksom. Om det skulle vara så, då skulle jag försiktigt liksom bara så här försöka pila läget och kliva in och markera ganska tydligt, men fortfarande vara lyhörd inför att hon, alltså vad hon behöver höra liksom, vad vi behöver prata om. Och skulle jag känna där att vi kanske inte liksom når varandra, då kanske jag skulle kunna ta ett steg till och säga så här, men hur kan man liksom hjälpa på ett bättre plan? Kanske läsa lite litteratur, eller finns det någon föreläsning, eller finns det någonting annat? Det kanske finns föreläsningar som man kan gå tillsammans, alltså så där. Men där är vi ju inte nu, eftersom hon inte ens pratar om, alltså reflekterar, hon äter mat liksom. Så att hon tränar och äter och sover, så att jag tycker hon verkar inte vara alls som jag var. Hon är inte heller lika påverkbar. Alltså hon är väldigt så här. Hon kör sitt eget race helt enkelt. Vilket är ju jättekult. Men det var lite det som jag tänkte berätta om barnen och vittnegången. Jag tänkte typ att de skulle säga någonting. Men nej, de sa ingenting. Så att, ja. Och nu är jag ju nästan i mål liksom. Så att nu är mitt mål ju att komma i mål. De där få hektorna som jag har kvar. Och också sen se till att hålla det. För jag tror att det som är så här utmaningen nummer, alltså största utmaningen är att, alltså visst, det är en utmaning att gå ner. Men det, jag känner att kanske utmaningen är att försöka hålla det här liksom för livet. Men det var allt jag hade bjudit på den här gången. Jag hoppas verkligen att du har gillat den här videon. Och har du gjort det, så får du jättegärna trycka tummen upp. Och som sagt, jag hoppas att du har tagit den här videon väl. För det är ju precis som jag sagt många andra videos. Som i min viktnedgång och min viktresa och min hälsoresa. Och viktväktarna, att det är ganska minfyllt liksom att gå med sånt. För det kan vara ganska känsligt. Men jag hoppas att den här videon landade rätt. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!